nu är det tidigast jag får blinka när jag vill ut här. Det är också därför det är så viktigt att man under inga omständigheter får med sin blinkers körriktningsvisare, alltså luras i trafiken. Man måste vara fundersam över, ibland har jag elever som säger, men har den situationen verkligen inträffat, eller den, jag var med världens konstigaste grej. Och jag bara, ja det kanske var konstigt för dig. Du har ju lag på att blinka när du byter körfält. Däremot får inte blinken som fan av trafik kunna misstolkas. Och då löser vi ju problemet om när ska man byta körfält och när ska man börja blinka i cirkulationen när du tänker byta körfält. Hej och välkomna. Nu ska vi ta upp ett ämne som brukar pratas mycket kring och om. Och det är det här med blinkers, eller som det heter då i juridiskt format, körriktningsvisare. Blinkersens användande, inte användande och så vidare. Vi ska ta det i några situationer också. Faktiskt också ta det i samband med cirkulationsplats, vilket kan vara otroligt vanligt ämne att prata blinkers cirkulationsplats. Men först så måste vi titta på lagen kring blinkers i sig, alltså körriktningsvisare. Och då säger lagen så här att vid 4 tydliga sammanhang eller situationer, och då säger man också ordvalsmässigt, så säger man så här att när du har för avsikt att, alltså man säger inte när du svänger ska du blinka, för det betyder det, och det kan man ju tyvärr se i trafiken, det slår ju på blinkersen när du börjar styra. Har för avsikt att, det är ungefär som du tänker att svänga eller vad det är. Så lagen säger alltså att när du har för avsikt att svänga höger eller vänster, låter det logiskt. Alltså när du har för avsikt att starta från parkerat läge eller från då vägkant, låt säga att du har stannat till, pratar med någon, sen ska köra iväg, måste du se dig för, inklusive då döda vinkeln, blinka, sen kör. Så det är alltså start från vägkant det andra tillfället. När du tänker göra ett körfältsbyte, alltså har för avsikt att göra ett körfältsbyte. Ett körfältsbyte är att du gör byter körfält helt enkelt. Så den är inte så komplicerad. Och sen då när du har för avsikt att vända. Så det är faktiskt så här, hör och häpna, för det finns inget undantag. Är du i, låt säga en återvändsgränd eller återvändsgata som det heter idag. Återvändsgata, det är ett sån här vägmärke blå med vitt streck och så en röd kloss. Alltså som visar att vägen liksom verkligen tar slut där. Ja, tror du eller ej, då är det ju blinkers på att vända i själva återvändsplanen eller återvändsytan där. Och då är det ju så här, när du får avsikt att vända. För ibland kan jag få elever som frågar, vänta nu här, om jag kommer in i återvändare, då styr jag först höger för att sen styra vänster runt. Men du har ju, och då får man ju tänka då vad lagen säger, det vill säga du har för avsikt att vända åt vilket håll då? Jo, jag har ju för avsikt att vända till vänster trots att jag styr ratten till höger först för att komma runt. Så där får man bara liksom för att tydliggöra just vad lagen menar med när man säger liksom det här har för avsikt att. Så svänga, vända, start från vägkant, byta av körfält. De situationerna. Sen finns det en ytterligare situation. Den är inte så tydlig som de tidigare 4. Den säger så här att om du har för avsikt att göra en icke oväsentlig sidoförflyttning. Sidoförflyttning, ja, att du styr på ratten. Ja, och vad ska man tänka att det kan, vad ska man tänka för situation att det skulle kunna vara? Låt säga att en gata delar sig så här, liksom, att den vinklar lite snett ditåt och lite snett ditåt, så kanske byter namn. Den heter liksom Storgatan där, Lillgatan in där eller tvärtom. Då gör du ju en sidledes förflyttning. Så då skulle man kunna tänka sig att det skulle kunna vara en sån situation.
Men visst, absolut, den är inte jättetydlig. Men det är ju till för att täcka in, alltså att lagstiftaren skriver lite otydliga situationer. Det är för att man ska kunna få med alla möjliga, så att säga, olika och kan till och med tillägga kanske lite konstiga trafikmiljöer. Skulle det varit liksom helt enligt juridiken, då skulle det bara liksom ha 90 grader svänga överallt. Då hade ju allting varit tydligt. Men gator är ju byggda liksom många hundra år sedan, i alla fall några 100 år sedan. Så de går ju lite vinklat och sådär. Svänga, vända, start från vägkant, byta av körfält samt om du har för avsikt att göra en icke oväsentlig sidoförflyttning. Konstig skrivelse, men så är det i alla fall. Vad som nästan är allra lättast att tänka, det är vad också lagen säger. Den säger följande, att man får aldrig blinka missvisande. Det är förbjudet. Låt säga att du kommer på en vägsträcka och det är 2 gator som ligger, du ska höger. Det är 2 gator på höger sida, de ligger ganska nära varandra. Ja, då får du inte blinka så att de som ska ut från den gatan alltså första gatan, tror att du ska in på första gatan. När du egentligen vill in på andra, för då kör ju de ut på det och du fortsätter framåt och det blir en olycka. Det är också därför det är så viktigt att man under inga omständigheter får med sin blinkers, körriktningsvisare, alltså luras i trafiken, vara missvisande helt enkelt. Det är jätteviktigt. Kommer vi då till cirkulationsplatser, och då är det faktiskt så här att det finns, hör och häpna, det finns alltså ingen egen lag för blinkers i cirkulationsplats. Utan vad som är egentligen, det är att cirkulationsplatsen i sig är en helt vanlig enkelriktad gata med ett antal, om det nu är 1, 2, 3, 4, 5, 6 högersvängar ut. Här i Stockholm har vi ju en ganska ökänd cirkulationsplats kallad för Brommaplan. Den har 6 stycken utsvängningar, så att om du kommer, låt säga från stan, så kan du ta en höger mot Solna, en mot Bromma, en vidare mot Vällingby och mot Ekerös och tillbaks och en till. Men återigen så är cirkulationsplatserna att betrakta som att, tänk dig att du har en såg och sågar sönder cirkulationsplatsen och så böjer du ut den till en rak gata. Och därför får vi resultatet av att vi har ingen egen blinkerslag för cirkulationsplatser. Så det betyder helt enkelt att precis som är helt vanligt, ska du hög cirkulationsplats, det vill säga första utfarten, då blinkar du höger som om det vore en helt vanlig högersväng. Vare sig det är cirkulation eller inte. Det är god tid blinka, bara inte missvisande. Höger, kör igenom med högerblinkers genom cirkulationen och ut därifrån med högerblinkers och sen sluta blinka. Inga konstigheter. Ska du köra så kallat rakt fram, ja då blir det ju, om man tänker sig en helt vanlig cirkulationsplats, liksom med 4 stycken utfarter, ja då blir det att du kör ju andra högersvängen ut ur cirkulationen. Det blir så kallat då rakt fram, om man får uttrycka sig så. Ja, och vänstersvängen, det är också därför det inte finns en lag på att du måste blinka vänster när du närmar dig en cirkulationsplats, även om du ska ta så att säga tredje utfarten åt vänster, som vi kanske skulle kunna säga det. Det finns däremot inget förbud mot det, eftersom ju, som sagt var, lagen sa ju bara förbud mot blinkers var det om blinkersen för annan trafik kan misstolkas. Och det är ju väldigt få som skulle kunna misstolka vänsterblinkersen in mot en cirkulationsplats än att du ska det du tänker. Så, men i alla fall, så då ligger vi vänsterblinkers eller inte. Och sen så kör vi runt i cirkulationen, och precis som om du vore på en raksträcka så behöver du byta körfält i cirkulationen, om du har gått in i cirkulationsplatsens vänstra körfält det vill säga. Så måste du ju byta körfält, vare sig du gör det lite tidigare eller väldigt sent eller något i den stil. Gör du väldigt tidigt, ja men då har vi ju återigen, du har ju lag på att blinka när du byter körfält. Däremot får inte blinken som för annan trafik kunna misstolkas. Och då löser vi ju problemet om när ska man byta körfält och när ska man börja blinka i cirkulationen när du tänker byta körfält. Så det betyder helt enkelt att om vi nu har kommit halvvägs, alltså 180 grader i cirkulationen, så får du ju inte börja blinka höger redan så tidigt. För då kan ju de bilisterna tro att du ska ut där när du själva verket vill ut senare.
i cirkulationen. Så ha bara det med dig. Lagen är jättetydlig. Svänga, vända, start från vägkant, byta av körfält. Samt vid icke oväsentlig sidoförflyttning. Där och dock ej om körriktningsvisaren för annan trafik kan misstolkas. Då får du inte blinka. Men du måste blinka vid körfältsbyte och då får vi lösningen på problemet. När ska jag börja blinka vid byte av körfält i en cirkulationsplats? Och då får vi också löst på när vi ska byta körfält. Så allting är ju redan löst i och med det. Men återigen, finns ingen egen lag om blinkers i en cirkulationsplats eller när du närmar dig en cirkulationsplats eller något i den stilen. Så blinkers, ja. Ute i trafiken så har ni kanske märkt att det är lite halvdåligt med att blinka. Det är ju till och med så att nya bilar, moderna bilar, framtiden och så vidare, ja, de vet ju om vilken väg, att du är på en motorväg eller vilken väg du är. Det vet den om via GPS och koordinator. Så faktiskt är att i framtiden blir det så att om du börjar styra utan att blinka så kommer moderna bilar i framtiden att blinka själv. För mänskligheten tycker att det är jobbigt tydligen att blinka. Det är lite paradoxalt alltihop för att människor är ofta irriterade på folk som inte blinkar. Och så tänker man inte själv på, vänta nu här, blinkar jag själv i alla situationer som jag måste? Det är något att fundera över. Men blinkerslagen är väldigt enkel i sig. Och allra lättaste, om du har några funderingar kring, ska jag blinka, inte blinka, ha hela tiden i bakhuvudet, kan min blinkers för annan trafik misstolkas? Alltså luras min blinkers på något sätt? Skulle ditt svar på den frågan vara, ja, den kan lura någon att göra någonting, vad vet jag, ja då ska du inte blinka. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Ja, då rullar vi iväg och då ska vi få det här med blinkers. Ett litet tips när det gäller parkeringsplatser. Det är ju alltid trevligt att backa i onödigt mycket. Och har man lediga rutor bredvid sig, så varför inte använda dem? Och nu får vi ha den här lagen med blinkers i bakhuvudet i form av att, ja, det här med missvisande. Det betyder helt enkelt att, ja, vill jag in dit, ja, då blinkar jag ju högerut. För lagen om blinkers gäller ju självklart på en parkeringsplats lika mycket som på vanlig väg så att säga. Det finns ingen ändring på lagen där. Inne på parkeringsytan gäller också högerregeln. Precis som det är vanligt så får vi kolla till höger och ingen framifrån. Vanligaste misstagen folk begår när man är på parkeringsplats är att man kör lite väl mycket till vänster. Alltså att man inte håller högertrafik, så ska man liksom komma överens. Så har någon som var tvungen att köra vänstertrafik, alltså vänster om en annan bil. Så, ska vi se hur det ser ut. Har vi en liten bil. Så där. Mitt emot korsningen här så har vi en så kallad återvändsväg, återvändsgata. Då ska vi se, den ska till höger. Och nu ser ni hur viktigt det är med blinkers, att man kan lita på folks blinkers. För hade det nu varit tomt från höger, då hade jag kunnat köra ut. Jag hade ju kört på hans högerblinkers, den bilistens högerblinkers. Så, då var det lugnt. Små områden så här. Är inte sikten allt för god, men du har sikt framåt. Ja, då kan du gå lite mot mitten. Just för att safea
mot sidorna. Nu är det bara utfarter från vänster. Då kan vi hålla lite mer till höger helt enkelt. Så att det hela tiden anpassar sig till rådande omständigheter. En högerregel kommer från någonstans. Här är det en vändplats. Och det är här liksom som elever funderar på. Ska jag blinka höger först och sen vänster? Men då måste man tänka, hur var nu lagen skriven? Jo, du har för avsikt, du ska blinka åt det håll du har för avsikt att ta dig. Jag har ju inte för avsikt att ta mig höger, för det är rakt ut bland träden. Så det känns ju inte motiverat. Så då blir det ju vänsterblinkers trots att jag styr höger. För min avsikt är ju att ta mig till vänster för att vända runt. Därav. Sen kanske inte gå runt på första försöket. Du kan ibland få frågor på, blinkar man när man backar? Nej, det gör man inte, för när du backar då har du ju väjningsplikt mot allting runt bakom dig. Men också är det när du lägger i backen så tänds vita lampor där bak. Och de gör uppgiften så att säga. Alltså, de tar bort uppgiften från det här med att blinka. Så att när du lägger i, om det är reversen är på manuell eller automat, spelar ingen roll, det är en automatik, så tänds backljusen. De är vita, det är de vita lamporna där bak på bilen. Och det är ju samma sak här. Nu vi säger nu att jag känner någon som bor här och vi ska prata, säga någonting. Så, ja, fint väder. Nu när jag har för avsikt att starta från vägkanten här nu, det behöver inte vara en trottoarkant utan bara vägens kant. Så får man ju se sig för, blinka, se sig för och sen styra ut. Många moderna bilar har en funktion med 3 blinkers så att den går, om du duttar, alltså trycker bara lite grann eller så går den 3 gånger av sig själv. Den uppfinningen har kommit till just för att om det är någon kortare stund blinkersen ska vara på så ska du inte behöva tänka på att slå av den. Eller om styrningen du gör är så pass liten. För det är ju som med bilar och blinkers så att man har tänkt på det. Många bilar har liksom ett klickljud när du styr med ratten. Så att nu blinkar jag vänster här. Om man lyssnar nu så där var ett litet klick. Styr jag nu tillbaks då kommer blinkersen att sluta. Där. Däremot styr jag inte så långt så att det klickar till. Då kommer blinkersen att vara kvar. Där var den på. Alltså där aktiverades den här ta bort. Så att där får man ju. Så det är ett av skälen till där. Det här med att de här 3 blinkningarna. Sen nu startar jag från vägkant. Dessutom ska jag vänster. Då kan jag ju blinka hela momentet. Man inte slå av och på den om. Så, då ska vi se vad den bilisten ska ha. Han ska till sin höger. Eller hon, nu ska det så. Och då kör vi så här. Som nämndes innan, ingen lag på vänsterblinkers. Men det är väldigt smidigt för trafiken. Så är de här nu. Det var ju tydligt för honom att jag tänker vara kvar. Däremot är det ju lag på blinkers höger. Och allting hänger ihop med just. Du får inte blinka missvisande, men däremot så ska du blinka när du har för avsikt att svänga. Alltså i juridisk mening så svängde jag andra högersvängen ut ur cirkulationen. Ja, när vi ändå är inne på blinkers och kör mest så rakt fram så kan vi ta upp det här med varningsblinkers. Alltså att använda hazardous indicator, alltså den här varningsblinkersen då. Varningsblinkersen får ju bara användas när fordonet inte fungerar helt enkelt. Får inte lov att användas i form av att nu parkerar jag mig lite dumt i trafiken här och vill visa det för alla andra. Utan den finns ju till för att
undvika att bli påkörd helt enkelt. För står man still ut med vägen så är det ju stor risk att bli påkörd. Och det är för att förhindra det. Placera oss tidigt, titta till höger eller titta till vänster och sätta sig fritt ut. Och den är där. Och det var ju högerblinkers, precis som vilken högersväng som helst. Jag börjar i god tid innan cirkulationsplatsen. Kommer in till nästa cirkulationsplats och där har vi en bil och sen så har vi en till. Så, jag får ju inte blinka höger nu för då blir det missvisande. Jag får inte blinka höger nu heller för då blir det också missvisande. Nu är det tidigast jag får blinka när jag vill ut här. Faktiskt är det att på den här vägen lite längre fram så var jag just med om en missvisande blinkers. På det viset att det var en mopedist. Längre fram så finns det två, först en gata höger och sen en längre fram till höger ytterligare. Den här mopedisten ville inte svänga höger där han egentligen blinkade höger. För det är ju som en mopedist, de måste ju slå av och på blinkersen mycket mer liksom manuellt än vad vi som kör bil. Vi har ju den här som jag nämnde innan här som tar bort blinkersen när man styr. Men det finns ju inte på mopeder och motorcyklar så där får ju de tänka mer aktivt på att stänga av. Så här kommer jag körandes, fast på korsande vägen, kommer det från det här hållet vi kör nu en mopedist och blinkar höger. Och den högerblinkersen var kvar antagligen ända från cirkulationen vi körde utifrån. Så den mopedisten blinkar höger hela tiden. Så kom jag ungefär som den där bilen framför. Och var ju alldeles supersäker på att den mopedisten skulle köra in. Men fortsatte rakt fram i korsningen. Så då var det ju ställa sig på bromsen. Som att det körde på honom. Så att, och där är det ju tydligt att missvisande blinkers, men då måste jag ha ett vittne som säger det att det var en missvisande blinkers. För annars är ju detta då en huvudled. Men är det ett vittne som också ser att någon blinkar missvisande, ja då spelar det ju ingen roll om du är på en huvudled som det här är och kör. Det har ju inte någonting att göra då. Eftersom jag som tidigare sa då, man får aldrig blinka missvisande. Här går vägen och smalnar ihop. Ja, då skulle man kunna kanske tänka att man gör lite sidledes förflyttning kanske. Men hade inte det sett ganska konstigt ut om jag hade blinkat som nu i kurvor eller avsmalnande vägar och så vidare? Tror ni inte att den blinkersen hade blivit väldigt missvisande för medtrafikanterna? Och där har vi just vad lagen säger. Det vill säga att det är förbjudet då. För att annars har jag ju elever som säger följande att ja men nu styr jag ju på ratten. För har de hört någon som har sagt att alltid när du styr på ratten ska du blinka. Men det blir ju inte heller sant. Så med den här vänsterkurvan här framme, det är ju inte så att man börjar blinka vänster. Utan man följer ju bara vägen. Dessutom skulle det vara oerhört missvisande. Och det var ju då förbjudet.